Men vad var det för smoothie? Inte jag typ bananmango. I don't know. Men vad var det för smoothie? Inte jag typ bananmango. I don't know. Men vad var det för smoothie? Inte jag typ bananmango. I don't know. Är det? Ja. Ja. Okej, kan vi byta samtalsämne nu? Är det? Ja. Ja. Okej, kan vi byta samtalsämne nu? Är det? Ja. Ja. Okej, kan vi byta samtalsämne nu? Tänkte ordna en liten överraskningsfest för dig. Tänkte ordna en liten överraskningsfest för dig. Tänkte ordna en liten överraskningsfest för dig. Alltså, vad är det här? Är du ihop med den där Vicken nu, eller? Alltså, vad är det här? Är du ihop med den där Vicken nu, eller? Alltså, vad är det här? Är du ihop med den där Vicken nu, eller? Jag har inte ännu berättat för Vicky om det här med auktionen, så kan vi försöka att inte prata om det ikväll. Inte vet om att det var vi. Kan du på riktigt inte komma till simskolan heller? Nej, förlåt, jag tror inte. Jag måste vara hemma ett tag. Jag har inte ännu berättat för Vicky om det här med auktionen, så kan vi försöka att inte prata om det ikväll. Inte vet om att det var vi. Kan du på riktigt inte komma till simskolan heller? Nej, förlåt, jag tror inte. Jag måste vara hemma ett tag. Jag har inte ännu berättat för Vicky om det här med auktionen, så kan vi försöka att inte prata om det ikväll. Inte vet om att det var vi. Kan du på riktigt inte komma till simskolan heller? Nej, förlåt, jag tror inte. Jag måste vara hemma ett tag. Förlåt massor. Jag kan fråga någon från mitt förra simlag om de kan få istället. Nej, inte behövs det. Jag hittar någon. Förlåt massor. Jag kan fråga någon från mitt förra simlag om de kan få istället. Nej, inte behövs det. Jag hittar någon. Fuck. Hoppas det ordnar sig. Förlåt massor. Jag kan fråga någon från mitt förra simlag om de kan få istället. Nej, inte behövs det. Jag hittar någon. Fuck. Hoppas det ordnar sig. Vi ska få kika på en nästa vecka. Glöm sen inte glatsen. Vi lät det menar på torsdag, måste ha fin. Vi ska få kika på en nästa vecka. Glöm sen inte glatsen. Vi lät det menar på torsdag, måste ha fin. Vi ska få kika på en nästa vecka. Glöm sen inte glatsen. Vi lät det menar på torsdag, måste ha fin. Inte bara kvinnor som påverkas av könsrollerna. Jag blev mobbad i hela lågstadiet. Jag grät för att min marsvin dog. Men det är därför vi i Femingrip har våra aktioner. Malin. Ja, nej men alltså det är liksom, vi har gjort en sån här grupp Malin. Som genom civil courage skapar diskussion. Som påverkas av könsrollerna. Jag blev mobbad i hela lågstadiet. Men jag grät för att min marsvin dog. Men det är därför vi i Femingrip har våra aktioner. Malin. Ja, nej men alltså det är liksom, vi har gjort en sån här grupp Malin. Som genom civil courage skapar diskussion. Som påverkas av könsrollerna. Jag blev mobbad i hela lågstadiet. Men jag grät för att min marsvin dog. Men det är därför vi i Femingrip har våra aktioner. Malin. Ja, nej men alltså det är liksom, vi har gjort en sån här grupp Malin. Som genom civil courage skapar diskussion. Wow, alltså vad är det ni gör? Hej, nu går vi in. Vi går in. Uff, kallt. Jo, men för annars klagar grannarna. Så. Wow, alltså vad är det ni gör? Hej, nu går vi in. Vi går in. Uff, kallt. Jo, men för annars klagar grannarna. Så. Wow, alltså vad är det ni gör? Hej, nu går vi in. Vi går in. Uff, kallt. Jo, men för annars klagar grannarna. Så.